En ny mobilapp ska hjälpa barn och unga som söker asyl i Sverige att få stöd och hjälp. Med appen kan de få veta var det finns mat och dusch. De kan också få information om asyl och hur de kan komma i kontakt med en god man. En god man är en person som kan hjälpa till med asylansökningen och fylla i olika dokument till myndigheter. Jafar Karami kom ensam till Sverige från Afghanistan för 9 år sedan. Då var han bara 16 år gammal. Han säger till radiokanalen P4 Malmöhus att det var svårt att få information och hitta till olika myndigheter. Han tror att en app skulle vara till stor hjälp för nya i Sverige. Det kommer att hjälpa jättemycket. Om man kan göra på något sätt att bli lättare att hitta platser. De viktiga platser, till exempel Migrationsverket, polisstation och affären som man kan köpa mat. Eller, eller vårdcentralen om man blir sjuk så man kan vända sig. Appen kommer finnas på olika språk, till exempel arabiska, dari och somaliska. I april kommer man kunna ladda ner appen i Sverige och 7 andra europeiska länder. På lördag fyller Sveriges kung Carl den 16 Gustav 70 år. Det kommer firas på flera sätt i Stockholm. Människor kan gratulera kungen utanför det kungliga slottet i Stockholm. Då kommer kungen ut och hälsar på barn som vill lämna blommor till honom. Och kungen och drottningen kommer åka häst och vagn i en parad till stadshuset. Kung Carl den 16 Gustav säger att det ska bli trevligt att fylla 70 år. Det är en möjlighet till att ha en trevlig fest, säger han. Och det är en möjlighet att tacka Sverige för allt han har varit med om under de 40 år som han har varit kung. Det ska bli väldigt trevligt och ett jubileum som vi kan kalla det här för är ändå också en möjlighet att bjuda vänner, familj och göra en trevlig fest. Men sen är det också ett tillfälle för mig att kunna tacka statsmakterna för det jag har fått vara med om, att vara monark i Sverige under de senaste 40 åren. Carl den 16 Gustav blev kung 1973. Då var han 27 år gammal. Sveriges monarki har traditioner som är över 1000 år gamla. Men monarkin har förändrats under tiden. Det finns en lag som bestämmer vem som ska ta över när kungen eller drottningen dör. År 1980 ändrades lagen. Då bestämde man att också kvinnor får ta över tronen och bli monark. Tidigare var det bara män som fick vara monark i Sverige. Men nu säger lagen att kungen eller drottningens äldsta barn är den som ska ta över tronen först. Det betyder att kronprinsessan Victoria kommer att ta över efter kung Carl den 16 Gustav. Kungen har ingen politisk makt i Sverige. Så är det sedan 1974. Han är statschef, men hans arbete är att representera Sverige och att vara en slags symbol för landet. Idag fyller landet Finland 100 år. Finland är Sveriges granne. Finland och Sverige har en nära relation. Många människor firar i Sverige idag också. Finland var en del av Sverige i ungefär 600 år. I början av 1800-talet var Ryssland i krig med Sverige och tog Finland. Landet var sedan ryskt i ungefär 100 år.
Den 6 december 1917 blev Finland ett eget land. Och det är 100 år sedan idag. Ungefär 5% av Finlands invånare pratar svenska som sitt modersmål. De kallas finlandssvenskar. Deras språk kallas finlandssvenska. Det är svenska med en särskild dialekt. Svenska är ett av Finlands officiella språk. Alla barn måste läsa svenska i skolan. Det bor också många människor med finländsk bakgrund i Sverige. Många människor har invandrat till Sverige från Finland. Särskilt under det andra världskriget och på 1970-talet. Finska är ett officiellt minoritetsspråk i Sverige. Det betyder att man har rätt att läsa finska i skolan till exempel. Man har också rätt att få tala finska med en del myndigheter. Erika Gabrielsson är Sveriges radios korrespondent i Finland. Hon talar finlands svenska. Hon berättar att finländarna har firat under hela året. Men idag, den 6 december, är det största firandet i Finland. Finländarna firade med pompa och ståt, och det här jubileet har ju firats hela året med diverse olika evenemang. Det har firats väldigt mycket, men det är klart att det är där som allt kulminerar. Idag fyller Sveriges kronprinsessa Victoria 40 år. Prinsessan firas i Stockholm under dagen. Hon åker runt i stan i häst och vagn i en parad. Och kanoner skjuter en salut för att fira henne. På kvällen hyllas prinsessan Victoria på ön Öland som ligger i Östersjön. Kungafamiljen har ett slott på Öland där de brukar bo på sommaren. Det är en tradition att Victoria firar sin födelsedag där. På kvällen är det en konsert på slottet som också visas på TV. Det är flera kända artister som spelar. Och på lördag kan folk gratulera prinsessan Victoria utanför slottet på Öland. Då kommer prinsessan ut och tar emot blommor och presenter. När Sveriges Television intervjuade prinsessan Victoria skojade hon om att hon egentligen inte hade tänkt fira sin 40-årsdag så mycket. Det är väl egentligen omgivningen som påminner mig om att jag fyller 40. Jag hade en plan om att jag skulle låta det passera omärkt sådär. Det har inte riktigt gått vägen. Det blir svårt. Det verkar som det. Sveriges monarki har traditioner som är över 1000 år gamla. Men monarkin har förändrats under tiden. Kungahuset har inte någon politisk makt i Sverige. Så har det varit sedan år 1974. Kungen är statschef, men hans arbete är att representera Sverige och att vara en slags symbol för landet. Victoria är kronprinsessa, och det betyder att det är hon som kommer att ta över tronen när kungen dör. Fram till år 1980 var det bara män som kunde ta över tronen och bli monark i Sverige. Men lagen ändrades så att kungen eller drottningens äldsta barn är den som tar över tronen först. Kronprinsessan Victoria är gift med prins Daniel, och de har två barn som heter Estelle och Oscar. Kronprinsessan Victoria är väldigt populär hos folket i Sverige. Men samtidigt är det många som inte tycker så mycket om kungahuset och monarkin. Från och med idag får man inte hålla i en mobiltelefon när man kör bil. Det står i en ny lag.
Om man inte följer den nya lagen kan man få böter på 1500 kronor. I lagen står det att man inte får hålla i en mobiltelefon. Det betyder att man inte får skicka sms eller surfa. Den nya lagen är för att det ska bli säkrare i trafiken och färre olyckor. Sverige har varit det enda landet i Europeiska unionen, EU, där det har varit okej att hålla i en mobiltelefon. I andra länder i EU får man inte göra det. Med den nya lagen kommer man kunna fortsätta prata i telefon om man har handsfree. Myndigheten Trafikverket har några tips till de som kör bil. Till exempel ska man inte prata i telefon om det är svår trafik. Man ska inte heller prata i telefon när man kör om en annan bil. Många barn kommer tillbaka till Sverige från Islamiska staten, IS, krig. De har följt med sina föräldrar till kriget. Flera av dem som åker till Islamiska staten, IS, områden för att kriga har barn. Några får barn när de är hos IS. När de kommer hem till Sverige har de med sig barnen. Man vet inte exakt hur många barn som har varit hos IS. Men man vet att ungefär 65 kvinnor har åkt till IS-krig och kommit tillbaka till Sverige med barn. Några av kvinnorna har flera barn. Barnen har varit med om hemska saker, säger forskaren Magnus Ranstorp. Några barn har varit soldater i kriget. IS har soldater som är 9 år gamla. Och flickor som är 9 år kan IS tvinga att gifta sig. Men små barn har också sett hemska saker och våld. Magnus Ranstorp säger att IS använder barnen för att spionera på sina föräldrar. Det är ett samhälle med spioner där barnen kan anmäla sina föräldrar. Det gör barnen osäkra och rädda, säger han. Alla kommuner vet inte hur de ska ta hand om barnen som kommer tillbaka till Sverige. Sveriges Radio har frågat flera kommuner. Bara Göteborgs kommun har en plan för hur de ska ta hand om barnen. Polisen hittar färre personer som har druckit alkohol när de kör båt. Det kan vara för att lagen har ändrats, säger polisen. 2010 kom den nya lagen. Man får inte ha mer än 0,2 promille alkohol i blodet när man kör vissa båtar. Det är samma gräns som för att köra bil. Man måste vara nykter. Sjöpolisen och kustbevakningen säger att den nya lagen kan ha gjort att människor har ändrat sitt beteende, sitt sätt att vara. De säger att de träffar på allt färre fulla båtförare. Det kan vara att människor inte längre tycker att det är okej att dricka en öl när de ska köra båt. Patrik af Ekenstam har en båt i Stockholm och han tycker inte att det passar att dricka alkohol på sjön. Om du har en snabb båt hinner du inte reagera och kan inte följa sjökort eller GPS, säger han. Det hör inte ihop helt enkelt med sjölivet. Det passas inte på sjön. Om du har en snabb båt så hinner du inte reagera och kan inte följa sjökort eller GPS. Lagen gäller för alla båtar
som kan köra 15 knop eller mer eller är längre än 10 meter. Det är nästan alla snabba båtar. Det har kommit många reaktioner på USA:s attack mot Syrien i natt. Sveriges utrikesminister Margot Wallström säger att det är viktigt att följa internationella lagar. I natt släppte USA bomber över en flygplats som Syriens militärer använder. De gjorde det på grund av attacken med giftgas som hände i Syrien tidigare i veckan. USA säger att de är säkra på att det var Syriens regering som attackerade en stad med giftgas. Ungefär 80 människor dog i gasattacken och många blev allvarligt skadade. Det är förbjudet att använda giftgas mot människor i krig och det har kommit mycket hård kritik mot attacken. De flesta tror att det var Syriens regering som gjorde det. Utrikesminister Margot Wallström svarar inte rakt på frågan om Sveriges regering tycker att USA:s attack mot Syrien i natt var bra eller dålig. Margot Wallström säger att gasattacken häromdagen var fruktansvärd och de som är ansvariga måste straffas för det. Men det är också viktigt att respektera folkrätten och följa internationella lagar. Hon säger att det inte är klart om USA:s attack mot Syrien följer internationella lagar. Det är mycket svårt att hitta någonstans att bo i Sverige. Regeringen vill nu att man ska kunna bygga enklare bostäder som man kan flytta på. Då blir det fler bostäder snabbare, säger regeringen. Det har varit brist på bostäder länge i Sverige. Och den senaste tiden har det kommit många invandrare till Sverige och det behövs ännu fler bostäder. Det finns många regler som man måste följa när man bygger bostäder. Och nu vill regeringen att man ska kunna bygga enklare bostäder som inte följer alla regler. Det finns till exempel regler om att alla bostäder ska byggas så att personer som har en funktionsnedsättning kan bo där. Till exempel om man har en rullstol. Regeringen tycker att de nya, enklare husen inte ska behöva följa den regeln. De vill också att det ska vara lägre krav på färg och material som husen byggs i. De här enklare bostäderna ska vara tillfälliga. Alltså ska de bara stå på samma plats under en viss tid. Sen måste man flytta på husen eller riva dem. Regeringens minister Peter Eriksson säger att Sverige behöver många nya bostäder snabbt. Bostäder som inte kostar så mycket och som går att flytta på. Och då måste man ta bort några av reglerna, säger han. Och det är ju för att vi snabbt behöver få fram hyggligt billiga bostäder som ska kunna vara flyttbara. Annars hade inte det gått om man ställer kravet att alla våra byggregler, alla andra krav ska genomföras. Partierna, Moderaterna, Kristdemokraterna, Liberalerna och Centerpartiet håller med regeringen om det här förslaget. Nu ska flera andra myndigheter och organisationer få säga vad de tycker om förslaget. Efter det ska det svenska parlamentet, riksdagen, rösta om det. Journalisten Khadije Ismailova från Azerbaijan är en av tre personer som får Right Livelihood-priset i år. Priset ges till personer eller organisationer som har gjort viktiga förändringar för människor i världen. Khadija Ismailova får priset för sin grävande journalistik.
Hon har bland annat varit med och avslöjat det svenska företaget Telias olagliga affärer i Azerbaijan. Det är mycket svårt att arbeta som journalist i Azerbaijan. Khadija Ismailova har också suttit i fängelse under en tid. Olle von Yxkull är chef för Right Livelihood-priset. Han säger att Khadija Ismailova är en av världens modigaste journalister. En av världens modigaste och mest framgångsrika grävande journalister. Hon har suttit i fängelse för sin modiga grävande journalistik och fortsätter ändå att göra det här arbetet. Juristen Colin Gonsalves får pris för sitt arbete för fattiga människor i Indien. Och aktivisten Jetner Bersh Nigosi får priset för arbetet för kvinnors och flickors rättigheter i Etiopien. Priset Right Livelihood är ett svenskt pris som har delats ut i 38 år. Priset kallas ofta det alternativa Nobelpriset i fred. Pristagarna får dela på 3 miljoner kronor som ska gå till deras arbete. Priset delas ut i Stockholm den 1 december. Arkeologer är forskare som gräver i jorden för att hitta gamla saker. Nu har de hittat saker som är flera tusen år gamla. I Åkersberga har man hittat små figurer som är gjorda av lera. Figurerna föreställer människors ansikten. Forskarna tror att figurerna är tillverkade för ungefär 4000 år sedan. Då tillverkade människor i norra Europa sina verktyg av sten. Den tiden kallas för stenåldern. Niklas Björk är arkeolog. Han säger att figurerna visar hur människors kläder och hår såg ut på stenåldern. Det är små figurer, 5 centimeter stora ungefär, med ansikten. En tittar upp mot himlen och den andra ser rakt fram. Man har markerat kläderdräkten och ibland håret också på dem. Det är en fantastisk ögonblicksbild hur människorna såg ut på sista delen av stenåldern. Människorna som har tillverkat figurerna levde av att jaga sälar i Östersjön. Niklas Björk tror att figurerna föreställer gudar eller personer som var väldigt viktiga på stenåldern. Jägare har hittat radioaktiva vildsvin nära Gävle. Det berättar SVT. Vildsvinen får i sig radioaktiva ämnen när de gräver i jorden. Vildsvin är ett djur som lever vilt i Sveriges skogar. De liknar grisar, men är bruna och har mer hår. Det är vanligt att jaga vildsvin. Köttet används som mat. Ulf Frykman jobbar med att mäta radioaktivitet eller strålning i kött. Han säger att ett vildsvin som skjutits i Tärnsjö nära Gävle är mer radioaktivt än vad som är bra för människor. Radioaktivitet är när atomer går sönder och bildar strålning. Det används i bland annat kärnkraftverk som gör elektricitet. Radioaktivitet är farligt och kan bland annat ge människor cancer. 1986 var en stor olycka i ett kärnkraftverk i Tjernobyl i Ukraina. Vind och regn spred radioaktiva ämnen till Sverige. Det kom mycket i området nära Gävle. Det var farligt att äta svamp och bär som växte där i flera år efter olyckan. Det finns fortfarande radioaktiva ämnen kvar i jorden. När vildsvinen gräver djupt i marken för att hitta mat får de i sig radioaktiva ämnen.
Livsmedelsverket är en myndighet som undersöker mat och varnar för mat som kan vara farlig. De har bestämt hur mycket radioaktivitet kött får innehålla om man ska få sälja det. Vildsvinet i Tärnsjö har ungefär 10 gånger mer radioaktivitet än vad Livsmedelsverket tillåter. Det finns inte tillräckligt många skyddsrum i Sverige där man kan gömma sig om det blir krig. Det finns 65 000 skyddsrum idag i Sverige. Man ska kunna gömma sig där om det till exempel blir krig. Men skyddsrummen räcker inte till alla människor i Sverige. Det säger Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, MSB. De tycker att Sverige ska bygga fler skyddsrum. Staten har inte byggt några skyddsrum i Sverige på 15 år. De skyddsrum som finns räcker bara till 7 miljoner människor. Och det bor 10 miljoner människor i Sverige. Befolkningen har vuxit. Och det finns ett större hot mot Sverige idag än det fanns förut. MSB har skrivit en rapport som de lämnar till regeringen. De föreslår att Sverige ska bygga nya skyddsrum med plats för 50 000 personer på 10 år. Det ska kosta 2 miljarder kronor. De tycker också att skyddsrummen som finns måste repareras. Många skyddsrum är gamla och slitna. Ventilationen är till exempel dålig. MSB säger att det kommer att kosta 1 miljard kronor att reparera skyddsrummen. Fler och fler personer som får nej på sin ansökan om asyl gömmer sig i Sverige. Den 1 juni började en ny lag att gälla. Flyktingar som inte har fått rätt att stanna i Sverige får inte längre någon hjälp från staten medan de bor kvar. De får inte bo i Migrationsverkets hus och de får inga pengar. Reglerna gäller de som har fått nej på sin ansökan om asyl och ska utvisas. Regeringen och de fyra borgerliga partierna ändrade på lagen för att de vill att fler som har fått nej på ansökan om asyl ska lämna landet. Regeringen har sagt att platserna på boendena behövs för nya asylsökande som kommer. Men hittills är det bara ungefär 250 personer som har lämnat Sverige. Och fler än en tredjedel av personerna som har blivit av med boende och pengar har försvunnit. Det betyder att Migrationsverket inte vet var de är. Regeringens minister Morgan Johansson säger att den nya lagen är viktig för att skapa ordning och reda. Men det är ett problem om personer stannar kvar i Sverige och gömmer sig, säger han. Till exempel om personerna arbetar svart, alltså utan att betala skatt. Det som kan vara ett problem är om de är kvar i Sverige och fortsätter till exempel att arbeta svart. Många barn och ungdomar som har kommit ensamma till Sverige har försvunnit. Myndigheterna vet inte var de är. Nästan 2000 har försvunnit sedan år 2013. Många av dem har varit borta i flera år nu. Barnen flyr från krig eller fattigdom i sina hemländer, men alla får inte asyl. Det finns flera olika anledningar till att barnen försvinner i Sverige. Till exempel att de är rädda för att bli skickade tillbaka till sitt hemland. Eller för att de inte vill bo i den kommun som har tagit emot dem.
I år har över 500 ensamkommande barn och unga försvunnit i Sverige. Det är dubbelt så många som förra året. De flesta som har försvunnit kommer från Afghanistan eller Marocko. Ingen vet var alla de här barnen är någonstans. En del av dem kan ha rest vidare till släktingar eller vänner. Men en del av dem lever på gatan i Sverige och har det väldigt svårt. Många personer hyr sin bostad i andra hand. Det betyder att man hyr en annan persons lägenhet under en kortare tid. Men många som hyr i andra hand får betala mycket mer i hyra än den som har förstahandskontraktet. Och det kan vara olagligt. Det finns regler om hur mycket hyra man får ta ut om man hyr ut sin lägenhet till en annan person. Man får lägga till kostnaden för sånt som el och internet. Man får också lägga till ungefär 15% på hyran om lägenheten är möblerad. Journalister på Sveriges Radio har undersökt hyrorna på lägenheter som hyrs ut i andra hand i Stockholm. Och de har hittat många annonser där lägenheten hyrs ut med dubbelt så hög hyra som den egentligen har. Det är alltså många som verkar bryta mot reglerna när de hyr ut sin lägenhet i andra hand. Om man upptäcker att man får betala för mycket i hyra kan man anmäla det till hyresnämnden. Om hyresnämnden tycker att man har rätt så kan man få tillbaka pengar. Allt fler unga vuxna bor kvar hemma hos sina föräldrar trots att de egentligen vill flytta. Det beror på att det är brist på bostäder. Hyresgästföreningen är en organisation för människor som hyr sin bostad. Hyresgästföreningen har gjort en undersökning som visar att nästan var fjärde ung vuxen bor hos sina föräldrar. För 20 år sedan var det bara var sjunde ung vuxen som gjorde det. Det handlar om personer som är mellan 20 och 27 år gamla. Marie Linder är ledare för Hyresgästföreningen. Hon säger att bristen på bostäder gör att många inte kan flytta hemifrån för att gå en utbildning eller ta ett jobb i en annan stad. Och det här är jobbigt både för barnen och för föräldrarna, säger hon. Bostadsbristen gör ju att man inte kan flytta till en utbildning eller till ett jobb. Det sliter på de barn som tvingas bo kvar hemma, men det sliter också på föräldrarna. Hyresgästföreningen tycker att politikerna måste jobba mer med detta. De vill att regeringen ska ändra på flera regler så att alla som är under 25 år kan få en bostad. Nu kan det bli lättare att få hyra en lägenhet. Flera bostadsbolag sänker kraven på hur mycket pengar man måste tjäna för att få hyra en lägenhet. Det gäller bostadsbolag som ägs av kommuner. De brukar oftast ha lägre hyror än andra bostadsbolag och lägre krav för att få hyra en lägenhet. Men många kommuners bostadsbolag har trots detta ganska höga krav på hur hög inkomst en person ska ha för att få hyra. Nu sänker bostadsbolagen i de tre storstäderna Stockholm, Göteborg och Malmö sina krav. Nu måste man inte tjäna lika mycket pengar för att få hyra en lägenhet av dem. Och det blir lättare att få en lägenhet även om man har skulder som man inte har betalat. I Göteborg tar kommunens bostadsbolag bort kraven helt.
De har tidigare haft krav på att man måste tjäna 3 gånger mer än vad hyran är för att få en lägenhet. Mariette Hilmersson är chef för företaget som har hand om bostadsbolagen i Göteborgs kommun. Hon säger att de inte ska ha de kraven längre. Hon säger att alla människor ska ha samma rätt att söka en lägenhet. Hon säger att man måste tro på att människor själva vet om de klarar av att betala hyran eller inte. Alla ska ha rätt och lika möjlighet att söka lägenhet. Låt oss ha tilltro till människors egen förmåga att avgöra vilken hyra man kan klara. Det ska bli lättare för lantbrukare att hyra ut sina hus till nyanlända personer. Det är vanligt att lantbrukare har tomma hus på sina gårdar. Nu ska det bli lättare att hyra ut husen till nyanlända. Det är organisationen för Sveriges kommuner och landsting, SKL, och Lantbrukarnas riksförbund, LRF, som har kommit på idén. Orsaken är bostadsbristen i Sverige. Annika Sim Eriksson, som bor i Äppelbo i Vansbro kommun, är själv lantbrukare. Hon tror att fler kommer att hyra ut sina hus till nyanlända. Jag tycker att det här är superbra. Det här kan få folk att vara lite mer nyfikna, kanske hyra ut det de har på gården. Varsågod, gå in. Hon har en familjegård där det finns 400 kor. Men det finns också ett tomt hus som hon kan hyra ut, berättar hon. Men det finns regler för lantbrukarna att följa om de vill hyra ut sin fastighet till nyanlända. Anledningen är att jordbruket är en arbetsplats med en del faror, berättar Anna Sim Eriksson. Det här är jätteviktigt med det här, absolut. För att här måste jag som hyresvärd tala om det här första dagen. Gå runt och visa vad det är som ingår i det här, vad det är för riskmoment. Leif Klingensjö jobbar på organisationen SKL. Han hoppas att den nya lösningen inte bara ska ge bostad åt nyanlända utan även jobb. Det finns en sån förhoppning. Nu är det här handlar det om förstås om en bostad i första hand. Men det är också att anknyta till den här verksamheten som de här bedriver förstås. Uthyrningen kommer ske via den kommun man bor i. Författaren Torgny Lindgren är död. Det skrev Svenska Akademin i ett pressmeddelande igår. Torgny Lindgren var född 1938 och arbetade först som lärare innan han blev författare på heltid. Han har gjort ett 30-tal verk, bland annat romaner, novell och diktsamlingar. Torgny Lindgren skrev även flera radiopjäser. Han blev internationellt känd efter romanen Ormens väg på Hällberget 1982. Sedan 1991 var han invald i Svenska Akademin. Torgny Lindgren blev 78 år gammal. Staden Gävle ställer ut en stor bock av halm på torget varje jul. Årets julbock invigdes igår söndag. Men bocken i Gävle brukar ofta brinna upp innan julafton. En bock av halm är en vanlig dekoration vid jul i Sverige. Gävle har ställt upp en julbock på torget varje år sedan 1966. Men det har också nästan blivit en tradition att bocken brinner. Människor har tänt eld på julbocken många år. Halm brinner lätt och bocken har brunnit upp innan julafton 30 gånger.
De senaste åren har kommunen hällt ett medel på bocken som ska skydda mot eld. Det har också varit vakter som har bevakat bocken. Men förra året brann bocken upp redan några timmar efter invigningen. Årets julbock i Gävle invigdes igår söndag. Och den bevakas ännu mer i år. Det är vakter och kameror på platsen. Och det är dubbla staket runt bocken. Idag samlas tiotusentals personer i Jokkmokk. De ska vara med på Jokkmokks marknad. Det är en stor händelse i Jokkmokk varje år. På Jokkmokks marknad säljer många samer sina produkter, konstverk och mat. Många artister kommer också dit och uppträder. Samer är ett folk som lever i norra Sverige. Men det finns också samer i Norge, Finland och Ryssland. De har ett eget språk som heter samiska. Eftersom samerna har bott i Sverige längst av alla har Förenta Nationerna, FN, sagt att de är ett urfolk. Det betyder bland annat att samerna har en del särskilda rättigheter. Många samer har blivit dåligt behandlade och utsatta för rasism i Sverige genom historien. Samiska barn fick till exempel inte prata sitt språk samiska i skolan. Samernas rättigheter har blivit bättre, men det är fortfarande många samer som kämpar för att det ska bli ännu bättre. Jokkmokks marknad är en viktig plats för samerna. Samer från både Sverige, Norge, Finland och Ryssland kommer vara där. Det är en gammal tradition. Marknaden hölls för första gången år 1605. Eftersom Jokkmokk ligger i norra Sverige är det väldigt kallt där. Under marknaden kan det bli minus 15 grader. Tidigare år har det varit ännu kallare. Ibland var det minus 40 grader. Om man har tur kan man se norrsken. Norrsken är ett ljus i olika färger som kan synas på himlen på natten. Det är oftast grönt, men kan också vara rött eller blått. Det behövs fler platser i fängelser. Kriminalvården vill att det ska byggas större fängelser. De tror att det kommer att bli fler människor som döms till fängelse. Kriminalvården är en myndighet som har ansvar för fängelser, häkten och vård av brottslingar. Nils Öberg är chef på kriminalvården. Han tror att det kommer att bli fler människor som sitter i fängelse. Han säger att det beror på att straffen har blivit hårdare, samtidigt som det har blivit fler människor som bor i Sverige. Nils Öberg säger att det kommer att behövas 800 fler platser i fängelserna. Idag har vi ungefär 4200 anstaltsplatser och jag tror att vi behöver öka till åtminstone 5000. För ungefär 20 år sedan var det fler personer som satt i fängelse än vad det fanns plats för. Då blev det mycket bråk och flera personer rymde. Kriminalvården vill inte att det ska hända igen. Nils Öberg säger också att många av dem som sitter i fängelse nu mår psykiskt dåligt. Därför behöver man utbilda mer personal som kan ta hand om dem. Jag ser stora utbildningsbehov de närmaste åren.